I en fullsatt Aula Magna visas Stefan Jarls dokumentärfilm Underkastelsen, där professorn i miljökemi Åke Bergman medverkar. Det var så här att Stefan Jarl kom till mig för 2,5 år sedan snart och undrade om jag tyckte att det var läge att göra en film om kemikalier och miljö. Och han tyckte att det hade varit väldigt mycket om klimat och klimatproblematiken. Jag var ju väldigt glad över att få den frågan, därför att självklart en professionell filmare och någon som kommer utifrån kan göra ett väldigt mycket bättre jobb. Så att jag tog glatt mig an den här uppgiften och hjälpa till och guida en del. I filmen låter Stefan Jarl undersöka sitt och Eva Röses blod och Åke förklara för dem om de hundratals kemikalier som analyserna visar finns i blodet och som kommer från kemikalier som människan framställt, som finns runt omkring oss i flamskyddsmedel, mjukgörare och så vidare. Det är en stark film med ett viktigt och skrämmande budskap. Finns det en risk att med filmen här att man uppfattar kemi som något hemskt? Och... Nej, alltså jag tror i grunden inte det. Jag tror tyvärr alltså att den här okunskapen runt kemin är det som är det farliga. Man är rädd, man talar om kemikalier och utan att inse att jag menar, det vi äter till frukost är kemikalier. Det vi består av är kemikalier. Livsavgörande processer pågår hela tiden som är kemi. Det har gått ett drygt halvår sedan filmen hade premiär. Åke ser effekter i hur de här frågorna tas upp och diskuteras. Tittar vi nu tillbaka och ser vad som har hänt under de senaste 3 månaderna så är det det har skett ett skifte. Det är mycket mer kemikaliefrågeställningar. Jag tror att filmen har haft en undermedveten möjligtvis influens för detta. Så att, jag tror han kom väldigt rätt i tid. Och jag menar, jag ser ju att det här är otroligt viktigt att få ut det här budskapet. Det här är en av de livsavgörande miljöfrågorna definitivt.